Jag brukar ta bort den främsta där, för man vet ju inte vad som har legat emot. Då brukar jag snitta dem här lite grann. Flambera. Titta, det bränner i plasten här. Får jag ta bort den där. Fläskfilé stekt på det här viset blir saftig, god och dryg. En eller ett par stora filébitar blir trevliga ministekar i det lilla hushållet. Ja, ja, smarrigt. Det är Felix receptbox-skrin. Receptskrin, ja. Det är jättebra det. Har du kötträtter är grön, fiskrätter brun. Ja du Roland, välkommen ska du vara.